Så jag är lite krasslig som ni hör, ni får ursäkta det. Dags att reflektera lite grann. Det är ett nytt år nu som börjar, 2023 börjar nu. Och det är dags att se vad har hänt detta året och vad vill jag ska hända nästa år. Och detta året har varit ett intensivt år för mig, det har hunnit hända väldigt mycket på ett år. Men jag börjar bli van, för det känns som att det händer väldigt mycket varje år, alltid. Så att det kommer väl aldrig sluta. I alla fall, ja, det blev plaskelanda på botten igen. Fan, klättrade långt och sen så bara pum, ner igen. Så att tävlingen gick skit. Jag var inställd på att vinna, det gick rakt åt helvete. Och sen så jobbet som jag hade tagit, lyckats få tag på, som kändes som ett riktigt lyckligt lottat jobb. Och ett privilegium att få ha det jobbet med tanke på att jag inte är utbildad. Men det jobbet han kom en bra bit. Det är borta nu också, så nu är liksom... Så om 2 veckor lite drygt så är jag arbetslös istället för ledig. Men jag söker lite jobb och så. Så jag har en klar känsla. Så även fast det känns som att jag landar pladask på botten igen, så vet jag om att jag har utvecklats väldigt, väldigt mycket detta året. Och att vad jag än börjar med nu kommer ge tillbaka mycket mer, för att jag har blivit bättre. Jag har bara blivit bättre på att spela spelet liksom. Jag har utvecklat min kompetens mycket. Så förra året var planen att sätta upp ett stadigt jobb, mycket med så hög inkomst som möjligt, och sen köra bodybuilding på det. Så att liksom mitt jobb skulle finansiera min kroppsbyggning, och jag vill ha stabilt, en bra lön, stabilt och bara köra. Nu har jag insett att bodybuildingen kommer ta längre tid än vad jag trodde att den skulle ta. Vilket betyder att jag kan inte ha bodybuilding på max 100%. Jag kan inte vara machine mode och bara äta, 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 äta hela jävla tiden och träna, träna. Jag kan liksom inte ha det på 100% i 3 år framåt och låta alla andra fronter i mitt liv drabbas för att de inte får energin de behöver. Så jag skalar tillbaka bodybuilding från 100% till 80%. Det innebär att jag kommer fortfarande äta rätt, jag kommer fortfarande träna rätt. Det är bara det jag kommer att göra med samma inlevelse. Och det kan hända att jag, ifall det passar mig att äta någonting annat en dag, då äter jag någonting annat. Jag behöver inte liksom... Planen nu är att flytta. Förhoppningsvis flytta någonstans soligt där jag kan jobba och tjäna pengar. Jag hoppas att hamna någonstans i Spanien, hade varit nice. Och jobba lite telefonsälj. Och sen se om jag kan bli duktig på det. För att det är väldigt trevlig bransch på det sättet att man, det finns liksom inget stopp på hur långt man kan klättra. Man kan bara klättra, klättra, klättra. Det finns liksom inget stopp. Och det är det jag kände jag saknade med mitt förra yrke. Att det var väldigt kul och så. Men det fanns inget belöningssystem. Det innebär att du tjänade liksom inte bara att göra ett bra jobb. Tillbaka själv. Alla andra tjänar. Eleverna gillar ju för att jag gör ett bra jobb. Såklart. Men det jag menar att det finns inget belöningssystem som gynnar en att vara en bra lärare. Och jag känner att jag vill klättra så långt som möjligt och jag vill börja tjäna lite pengar. Nya fokus, lära mig tjäna pengar. 2013, det är det ska handla om för mig. Och YouTube-kanalen kommer jag vara disciplinerad med. Jag känner att det är ett support nu som jag får från er nu. Det stödet jag har bakom mig, det tänker jag inte bara slösa ut. Jag måste verkligen göra någonting nu, för jag är så jävla tacksam för att ni hjälper mig så mycket som ni gör. Just nu så är jag så här avslagen, trött, sliten, vill inte tänka på någonting. Allting känns jobbigt, jag vill inte träna, jag vill inte äta, jag vill inte jobba, jag vill inte göra någonting. Det kan bero lite grann på det jag är sjuk också. Det bidrar garanterat, men i övrigt även i huvudet så är det rätt platt fall just nu. Men det är en del av det hela, det är sinuskurvan som hela tiden går just nu, så är jag långt nere. Det innebär bara att jag måste ta i som fan så jag kan accelerera upp högt upp. Så jag måste bara anstränga mig mycket som fan nu fast när jag inte vill. Som vanligt alltså. Som vanligt. Ansträng sig alltid. Hampus berättade för mig häromdagen varför jag inte kan återhämta mig. Jag sa att du vet inte hur man gör low effort. Och jag bara tänkte efter. Bara, jag vet inte hur man gör det. Det var länge sedan jag gjorde low effort. Så jag måste lära mig att köra lite low effort på vissa saker så att jag kan återhämta mig bättre. Jag behöver liksom inte alltid prestera. Ibland kan jag återhämta mig. Och göra något som är low effort också. Detta året avslutades typ likadant som förra året avslutades. Plattfall. Arbetslös. Då blir det då. Då har jag fått 1 år erfarenhet inom läraryrket. Och jag har fått perfekt erfarenhet. Helt perfekt fördelat. För jag fick jobba med alla åldrar.
från minsta åldern där de lämnar över, liksom, när de knappt kan gå själva, upp till högstad, alltså med tonåringar, 16-åringar och allting däremellan har fått jobba med. Så jag har lärt mig extremt mycket om människor i att få jobba med det. Och sen nu också att jag har fått ha en riktig lärarroll. För min roll som jag hade på skolan var som en riktig lärare. Jag kände mig som en av kollegorna liksom. Då har jag fått en termin av riktigt läraryrke också. Ta ansvar för elever, lära mig planeringen. Planeringen var det svåraste för mig att lära mig. För att jag hade inte hunnit göra en egen planering. Jag fick bara en kopia så jag kunde inte relatera det till någonting. Hade jag gjort min egen planering så hade det varit en helt annan sak. Men det är en av de sakerna som jag har lärt mig. Jag har lärt mig extremt mycket nu. På detta året som lärare. Och då känner jag att jag har fått liksom det behovet avklarat. För jag ville bli lärare redan när jag gick i högstadiet. Så bestämde jag mig för det, ville, liksom, det var någonting jag ville göra. Och nu har jag fått det avklarat. Nu har jag liksom bockat av den. Ja, men jag har varit lärare och jag fick bekräftat för mig. Ja, men jag kan vara en bra lärare. Deppig just nu i så här känslorna. Men mindsetet, hjärnan är fett motiverad. Vilket är perfekt för att jag bryr mig inte skit om hur jag känner. Jag bryr mig bara om vad fucking händer där uppe. Så jag måste utvecklas och då gör det ingenting att jag känner att känslorna är i botten. Så länge hjärnan kan göra det produktiva arbetet som tar mig framåt. Och det är så det är just nu att ja, men jag gör allt jobb jag kan göra. Jag är inte motiverad, jag är inte glad för det, utan jag bara gör det. Samtidigt, jag har tagit en paus från dieten nu faktiskt. Det var jävligt skönt. Jag vet inte hur länge sedan det var. Det var förmodligen förra julen jag gjorde det. Jag säger, men jag hoppar över frukosten, jag tar en kopp kaffe istället, vet bara, jag behöver inte äta. Sen äter jag alldeles lite för dagen och sen på kvällen bara bingar och äter allt. Det är precis tvärt emot vad man ska göra, har jag gjort nu, och det har varit så jävla skönt. Så jag måste skärpa till det nu, efter nyår. Så nu vet ni hur det ligger till, jag hoppas att allting är bra med er också. Så hoppas jag att ni får ett fruktansvärt jävla, kan man säga så, fruktansvärt, det blev omvänt. Jag hoppas att ni får ett fantastiskt himla gott nytt år på er alla.